Filler! What are we doing? Wrong. Falling here now. Who do you think I am? Spider-Man? Stop trying to kill me, Green Goblin. No, men Wily är ju Green Goblin. Åh! Come on, Simon! Simon! I can do it! Kom igen nu, Skorpan! Jag måste träffa den sista bubblan nu. Ah! Wapplex anfall. What the happened? What the happened? Those intense fucking moments. First time I beat this fucking game. What? First time I beat it. Är du lite som i Kingdom Hearts 1? Vad om du är boss fight? Nej, men nu kommer en, nu är det riktiga bossen. Nej, men nu är det riktiga bossen. Jag tror 5. 4 eller 5. Första. Kingdom Hearts. Asmånga bossar. Oh yeah! We did it. Ska vi spela 3? Det var det här slutet för spelet. Kul att ni kollade. Nu ska vi sitta och spela 3 istället. Vad roligt. Vi kommer bli klara klockan 5 i morse. Eller på morgonen. Klockan 5 i morse. Damn son. Metal Man Masanori number 10 Airman Joji Kanazawa number 11 Bubble Man Takashi Tanaka number 12 Quick Man Hirofumi Misaguchi Crash Man Akira Yoshida Flashman, Tomo Yamaguchi. Number 15, Hitman, Toshiyuki Katuaka. Katuaka. Det är inte fönsterhack som man tror. I'm a man, I'm blue, and say yay. Jag startar igång här alltså. The funny thing is that I'm not fully... Yes. So... hard men också det tänker jag. Gemini man. Ja, jag vet. Vi tar det jobbigaste först. Okay.
Ja, nej, då skulle vi ha tagit Shadowman. Fast jag älskar musiken lite grann. Och i det här spelet så får man ju först träffa Protoman också. How fucking adorable. Det känns som att den här banan håller på runt och runt. Why is that so? Nu. Ah, Proto Man. Det här är bara så jävla creepy. Frågan är om de hade tänkt sig att man ska liksom ta det här. Och just det, man kan ju slida i det här också. Det hade jag inte slagit en bort. Så man kan ju bara skjuta dem här. Slider man upp. Det här är jag inte slagit en bort. Ja, ah, men kom igen. Fint att du får börja om henne där borta. Ej, shit. Damn you, penguins. Banan är för lång. Mm.
Nej, du går inte kvar den. Så dåligt. I am just, you know, marketing the channel so people will join. Yeah, I kinda noticed. Sorry. Now what? Hur tänkte du nu? Om du går ner upp igen så är han tillbaka. Du har inte hopp hunden då? Jag gjorde... Nej. Kolla! Motherfucker, next. Det hade jag ju glömt bort att man har ju faktiskt det första. Jag glömde bort att man hade hunden. Well. Yeah, I am stupid. Here comes the penguin. Du ska skjuta på toppen. Skjuta på den här snurran. Ja, ofta. Ja. Men det händer ju ingenting när jag sköt på den. Du ser att den blinkar på toppen. No, it's not game over. Den här delen är bara dryg. Yes, I know. Så jävla dryg. I know that. Ja, ni som kollar får jättegärna dela oss här. Och subscriba eller något. Eller followa den här kanalen. Remember in English. It might be people. Det vore något faktiskt. Åh, oh, alltså shit. Kan jag få något? Jag behöver liv. Kom bra för dig. Nej, jag börjar bli trött. På den här banan. Jag får ju inte ett liv. Tack. Nej, jag har det kvar. Jag har det kvar. Jag är trött på den här banan bara. Jag är inte trött. Åh, extra liv. Kommer jag aldrig bli av med det här. Vi skippar alla extra liv. Jag paxar ormbanan i alla fall. Så länge jag får extra liv så kommer jag få köra. Hold on a second! Pew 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 pew! Proto man! He's like, yeah, I'm so badass. Goodbye! That's damn. Right, bitch! Damn, you're ugly. He's like, bring it, faggot!
I gotta take the upper one as well. Oh. Jag gillar att trean har mycket enklare att välja item. Det är mycket smidigare. Mycket smidigare. Och använda i trean. Här. Att man bara... För förut var man tvungen att trycka på start. Nu kan man ju välja om man bara trycker på A. Till exempel. Tycker jag är mycket, mycket smidigare än det de hade i tvåan. För att det är nödvändigt. Yes. Kom ihåg att skjuta på toppen då, på den där. De tar så lång tid att döda. Vad så där har du? Oj. Jump. Är det värt att ta den? Nej. Det är alltid värt att ta liv. När man inte har fram. Hade inte såna. It wouldn't matter. Ja, just det. Jag måste fan byta bild. Det är inte min telefon. Det där var ju olidligt. Ja, bra. Tack. Shit, vad det laggar. Jag tror när du håller på så laggar det till här. That wasn't supposed to happen. Ah, because this is... Kissar på mig! Alltså, nu börjar han ta slut lite grann här till mig. Fel håll? Han gled åt fel håll fast jag fick det ner. Fel håll. Ja, så här kommer man till den banan. Ja. Svårt.
Is that Left Trap? Inte lika hopplös som jag. Nej. Vad säger du? Hello Jack. Ah, fuck sake. That's not even funny. Du gillar att jag var tvungen att ta den allra svåraste banan. Va? Jag tog nästan den svåraste banan i spelet. Ja, vet. Tror att du googlar på det. Nej. Mobot. Just left. Black Rose Game. Yeah. Jack. Hi Jack. Lucky. Och så en till där. Men får du inte för fly. Äkta. Den försvann. What up? Simon! What? No, it's not Simon, it's Simon! No, it's Simon, thank you. Simon is a totally different person. Believe me, I know. Hallå Victor. Nope, I don't want any black spearmen on me. For so long time. You still think that's funny? Yes it is. It's not even funny. It's not funny. Not at all. Yeah. Maybe for you guys. Okay, let's just call him handicapped. It's your name. No. Ooh. You're totally spelling it wrong. It's S-I-M-O-N. Simon. Not C-man. Of course. Vi tog faktiskt... Ja, gott rätt. We just finished the second game. We did it for like 15 minutes ago. Yeah. We just started Mega Man 3 now. Victor, please share the channel. Oh, fuck. What are you I doing did that on purpose. Sluta. Get ready. You're not supposed to get hit by those, you know that, right? Yep. Oh.
Precis vad du behövde, känner jag. Med liv! Just det, det här är hoppet som är så jävla svårt. Nej! Nej! Ja, det är trevligt att börja i alla fall. Jag måste till checkpoint. Nej! Vad gör han? Hoppa inte, glid! Alltså. Annars kan du använda... Nej. Vad gör du? Jag vet inte vad han gör! Nej, du tryckte neråt. Nej, jag trycker ditåt. Men nej, kan du måste ha tryckt snett neråt också. Funkar det med? Jag ska ha den, bara för att. Var fick jag sin nya kvask ifrån? Hejdå. I hate you. When games used to be good. I never said this game was easy. Thank you. Good night, Jack. Good night to you too. Sleep well. Oh yeah. There's something wrong with those clouds. I know it. There's nothing suspicious about those. What? They're actually bombs. What was that about? I did that on purpose. Bozo. Oh yeah, right. Okej. Kom igen. Ta runden. Hoppa runt. Jag tror det här är ditt sista extra liv också. Ja där. Du gör ju inte speciellt mycket med det. Magnetman eller Topman är väldigt enkel också. Men vi kör Hardman. Do it! För att han ser ut som en gigantisk dildo. Victor, är du fortfarande kvar i kanalen? Ja, han är inte lämnat den. Oh yeah. Pretty bird? No, that's not a pretty bird. Fucking beast, man. He's a beast knees. Men kom igen då. Good buffer.
Victor, klicka på dela-knappen, är du snäll. Dela. Här kan man byta fucking worth it. Oh yeah. Strömmen typ 20 sekunder efter. Va? Strömmen typ 20 sekunder efter. 20 sekunder efter. Vad sa du? Strömmen typ 20 sekunder efter. Stop monkeying around, bitch! What are you, a monkey? Stupid monkey. Oh, you got ingenting heller. Poor you. Eller? Nope. Didn't work quite as well as I hoped. Boom! Var det värt det? Det var värt det. Du kan få en hoppa ner om stupet vet. Ja, alltså det funkar. Get all them zero extra views. Använd det. Jag har också tweetat. Funkar också att dela på feja. Everything helps. Du ska lågt under. Glida. När han kommer in på klubben med en fet jävla brud. Tar det lugnt. Tar det lugnt. Tar det lugnt va? Var det något eller? Features are crazy. Ja nu då. Jag bara glida av. Boga. Fuck you. Fucka jo! Och sen, nu är han arg på dig istället. Hey, what the fuck have I ever done to you? Men han är så jävla jobbig han att de bara hoppar. Ah, grattis Victor. Jag har ju liksom... Can't fucking do shit! Tickle, motherfucker. Ta översta vägen så tar du den där andra bonusgrejen. Denied. Nope. I'm not ready for this adventure yet. Man får trycka, lite uppåt på korset när man hoppar för att han inte ska glida. Förtjänar att man har skott i pannan. Gunvald Larsson. That's a too great read of that fucker. Not that one though. Angry face! Oh,
det smartaste att hålla sig bakom honom. Inte i röven alltså. Oh yeah, thank you very much. 4 HP kvar. Wow! Det är lugnt, jag får liv här. Run, Forrest! Run! Okej, ett liv kvar, så om jag inte klarar det på första försöket här så... Alltså, han tycker ner sig själv i marken precis som en dildo. Ja, men kolla på honom. Nej! Shit! Vi har inte klarat en enda bana än. Nå, tydligen så ska man ta Needleman först. Va? Needleman ska man typ ta först. Ja, men ta någon. Grattis förresten till att det blev... Guld 0. Det är rätt bra. Geta. Ah, fuck. Motherfucker. You remembered. That's not the way you're supposed to go. Ja, skjuts under väggen. Ja. Jag värmer oss folkar våra dildos. Värmer dem. Ta Needleman, sa de. Det blir kul, sa de. Ja, precis vad jag behövde. Du, jag har det här. Du hittar dem där och så tar du dem på en gång och jag får aldrig använda sådana. Hittar du också? Vet du varför jag hittar dem där och använder dem? För att jag går faktiskt och tar dem också. Jag skiter inte i dem. Ja, just det. Var det något eller? Så länge fick du behålla dem liven. Du kan säkert glida fram och tillbaka. Men inte hjälpte det? Great idea. Squishy. Squishy, squishy.
tror jag kan, jag tror jag kan. Shit, det alltså vi har snurrat runt den här kabeln för några gånger. Så. Jag ska bara hänga. Åh! No! Rockoman! Jo, stupid roboto. Alltså du kan ta den här. Nej. Vilket är en väldigt bra grej. Hörta. Du klarar lite mer så mycket på den ändå. Hold it worth it. Sorry, mate. You stupid hacker. You're using hacks. Där, det var ju trean han gjorde sådär. Han kan inte göra så i tvåan. Jag försökte med det förut. Att han bara, I'm hiding! What's down here? Oh, red. Oh, look, my I can see my penis. I don't even know it's 2D world. What is that? I can see my house from here! Bing. Fast han har hoppat för att man ska glida faktiskt. Is your mouth a potato? Wee! Kom igen, Tom. You can do it! Oh yeah! Fucka jo! Vad tog vi på? Jag måste använda den där för att dö, så försvinner den i alla fall. Körde vi på difficult eller? Vänta. Jag har inte. Var du som satt ihop det? Jag startade bara. Du bara startade. I can't. There is only one level and it's hard. Men, låt mig. Kan jag få komma härifrån eller? Oh. Okej. Kolla upp den här guiden igen och se vilken man ska ta. Ja, det står Nilman först i ordning. Men ska jag kolla vad som är svagast mot... Alltså, Magnetman, Gemini och Topman är svaga mot vanliga P. Mot? Magnetman, Topman och... Ska vi se, vad var det? Svaga mot. Och, ska vi se, P är ju vana power liksom. Blaster. Magnetman, Topman. Nej, det är de två. Ska vi ha Topman nästa istället? Vad så du vet, Victor, det här är typ ett av de svåraste spelen till NES, enligt mig. Två player på... Ja, ah, okej, okay, Battletoads. Det är jag. Men vi pratar riktigt kända spel. Men Battletoads är känd. Ja, men... Inte i... Jo. Inte som att ha massa uppföljare. Nice, I think it might be just a hunch. I'm skipping those. Vad som vet, han snurrar en gång så åker han åt det hållet. Och den höjden du är i, den höjden kommer att attackera dig. Ja. Så du kan lura dem där du hoppar.
attackerar höger. Sådär. Ja, jag vet. Oh yeah. Is there any people in the street? Those things hurt a lot. They tend to do that. Yo, Hakka! I'm using Hakka, dude. Har den där. Då kan jag använda den. Va? Då kan jag använda den. Vad ska jag göra lite kul när vi är klara? Men använd den bara om du lyckas komma till bossen. Jag gillar den. Jag kastar den hemma. På. Hadoken! Hadoken! Va? Jag skulle inte göra upptick på det. My theory worked! Spara den där i ett tills vi fandar det istället. Om jag inte klarar. No. Det var värt. Ja, Rockman! Victor, du kan ju göra våran tidsvikt om du pratar med oss istället. Det bara skriva ut rostecken DS i chatten. Men jag undrar om han träffar dig. Utan att, inte när han inte skjuter, utan när han verkligen träffar dig. Grejen är att jag försöker faktiskt här. Det är inte här, men... Nej. Oj, oj. He's getting aggressive. No! Too bad, so sad. Och jag har inga såna där, men nu ska vi se om vi kan klara den i alla fall. Tror jag kan få ett litet grepp om man. Oh, Rockman! Jag har egentligen mest spelat. Vad säger du? Jag har ju mest spelat tvåan egentligen. Trean är svårare. Mycket svårare. Jag vet, alltså jag har ju kommit långt på det, men inte lika långt. Det roliga är att man kommer ju få möta i gamla tvåan. Mm. Ah. Alltså, shit! Easy liksom with the needles. Nej, nu gick jag ju fel. Skönt, ja. Oh. Nu då.
My turn! Åh, oh, shit. Åh, oh, rätt som fan. Top man! Is he on top? What's the bottom man? Not on top. Oh yeah, it is. Ja, ah, du måste nog stänga av autofokus på kameran för den. Ja, men det är ju fokus. Nej, men den lägger av ibland. Ja, nej. Gör så att de... Vafan! Jävla gräshoppor! Vad säger du? Nu är det Sten som gäller, vi har kört jättemånga bossar nu. Men... Ah, så lagget! Vi har fortfarande inte tagit något. NES kan inte hantera det här. Det är så mycket som händer på screen. Så det går ju stanna omkring så här. Det är bra. Ja, fast det är lite fint. Ja, man kunde inte i två. Kunde man inte grida. Det här jag har inte tänkt på faktiskt. Va? Att man kunde göra sådär. Jag har alltid gått ner och sen har jag gått upp och sen har jag tagit. Ah, hacksvård! Ska jag Rasmus få röra sen? Wow! Alltså... Ja, alltså springar iväg. Kom då! Låt mig va! Let me be! Let me alone! I'm going to use this here. Oh. Someone joined. Hello. How are you doing? Clicks. Oh, I know what that is. Someone you know? That's actually a different jump. I think that's from Twitter. Yeah, but it's a Twitter chat. It's a Twitter thing. Whoops. Anyways, hello people out there playing Mega Man 3. Suddenly kidding again. Well, you guys need... Mega Man 2. Dans, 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 dans. Vad fan, jag loppar. Alltså... Nå! Ah, for fuck's sake. Kör ni varannan bana eller varannan bil? Varannan Game Over. Och bana. Ja. Fast nu blir det ju bara på Game Over. Frågan om vi ska köra vartannat liv egentligen. Nej, det blir så jävla mycket byta. Ja, men det är som är roligare. Det kommer inte komma in helt fullständigt. Då kommer alltid vara lite ställer fram till att säga. Mm-hmm. Nå! Ja. Jag kan inte få... Nintendo kommer bli fett arg på dig. Jag äger spelet. Ja. Jag äger båda Megaman, både Megaman 3 och 2. Så att jag får streama det här hur mycket jag vill, för att jag äger. Plus att copyright när det har gått ut. Copyright är bara 20 år. Spelet är äldre. Ja, det här kom ut för 30 år sedan, ja. Närmare. Så finns ingen copyright längre? Om de inte förnyar den, det vill säga. Men... Vad skulle de förnyar? Det skulle inte be problem. Att Nintendo? Va? Det är aktie klättrade 30% inte så länge sedan.
Stop kicking warm kitty, little ball of fire. And here we go, nu kom till. Checkpoint. Yes. I know. I've played this game so many times. Det är inte HP. Power, power. Han gillar att springa. Ah! Kitty! You're supposed to jump. Why aren't you jumping? För att vänta på lopporna, man ska spara tills en loppa. Ja, du kör varandra nu då? Ja, jag menar att det blir lite roligare. Det blir ganska segt att bara sitta och vänta i det. Someone favorite of my tweets. Nemas problemas. Easy peasy boys. Ah. Ooh. Oh yeah. Totally fucking worth it. And now then. Måste åka nu? Ja. Jag hade synd. Okej, nu har vi snart kommit till Koopman. Ja. Det gör det inte här. Oh! Smooth. Alright, let's do this! It's Top Man! Get on top of him. Vill han tog lite mer skada. Oh, shit. Vi kör en magnetman efter här. Ja, jag var inte riktigt van hur han skulle... Hans mönster. Hans monster. No! Nu får jag göra någonting. Ja, det är inte så många steg kvar, va? Funkar mina glider bra, eller? Let's go.
I need help. I think I need HP. You can do it. Come on, do it. No! I was like, no! No! Jag hoppar so går inte. So close, so far away. Ja. Jag hoppar på sådana går verkligen inte. Jag lyckas alltid hålla ner neråt. Samtidigt som jag trycker åt sidan. Men låt vänta till bollen försvinner. Så nu lösen kommer så skjuter du all utom en. Och sen glider du undan och hoppar mot dig. Alltså, lösten. Fuck lösten. They can't hurt me. I'm invincible. Ja, ja, gör det. Hoppas. Jag ska jävla lagga. Ja, jag känner det. Här. Ska man bara hoppa sådär. Och sen sådär. Sen. Så, då kommer han där. Han kastar till, han skjuter till 6 snurrar och byter sida. Så kastar han 3 snurrar och byter sida. Du kan inte skjuta honom, han måste, du måste skjuta när han kastar. Du kan inte skjuta längre. Hej. Nu är vi på basen i alla fall. Eller hur många gånger har du dött? Nej, inte exakt lugnt. Det ligger ett liv där. Det ligger ett par liv där. Ja, jag vet. Ja, några skottet fick han skjuta. Helvete! Antingen är han jättesnabb på att göra eller så är han jättelångsam. Shit, det ser. Nej, det verkligen gäller.
Varför sköt honom inte? Jag försökte hoppa. För att visa att de där skulle komma emot mig. Och det är toppen vi får köra. Eller ska jag köra? Kör. Som had enough. Alltså shit, det händer för mycket på screenen. Är det lite där uppe? Det är lugnt. Nu då? Så hoppa upp och ta det där livet. Ja. Ja. Alltid värt att ta livet. Point. Nej! Just då. Vad gör du? Rasmus, vill du testa? Det där var ju inte riktigt Vad
Jätteenkelt pattern, men det är bara det att... Den där. Avgöra när han åker. Fan, det gick ju skitbra, gör bra. Så! Man blir kaxig på sista. Booyah! Men det funkar ibland. Vad säger du? Vad du ska ta? Vad tänkte du på så? Vem man tar efter topp? Vilken topp? Magnet. Magnet. Han har samma svaghet mot power som eller vanliga skotten som toppen. Lasan. Har gått. Du vet att jag delar lasagne. Kaktobin! Det är vill du ha ljud, Rasmus? Det finns en kaktobin som kommer. I know. Kan du lyfta människor? Jag tror jag hånar först. Rasmus, det funkar tydligen att använda två mikrofoner samtidigt i det här. Så mikrofonen i den här funkar också. Va? Jag kan... Ja, mikrofonen är inte inkopplad. Jo. Nej, det är den här. Ja. Nu sitter en mikrofon där också. Det är därför jag använder headsetet när jag är borta. För jag ringer i telefon så svarar jag bara och pratar i headset. Man skjuter aldrig i tag. Jag skulle glida, det där var inte meningen. De är så fula. Va? Yes. Hungry! No! Eller vadå? Tre viewers. Kolla här, wow!
hatar dem där. Jag väntar på nästa. Alltså, du ser den där saken som snurrar där som suger. Den suger? Ja. Nej, den är magnetisk. Rasmus, vilket vi är i chatten. Ja. Också. Det är också. Nej. Oh, no. Nu har han tappat allt. Har du tappat blået? Alltså jag kan ju bara göra så här. Boom, boom. Men nej. Nej, det kan jag inte. Jag ja, men kan du få nej. Right, okay. Du, om du hoppar upp och ställer på den där igen så kommer du gå till gruppen här. Där. Okej. Okay. Ja, men jag dör ju inte nu. Nu failar jag ju bara på de här. Ja, alltså jag vill ju komma till den där. Mm. Och det ska gå! Eller så är det precis att man inte klarar det. Jag orkade snart inte. Nej, vänta. Och så ska vi där och sen nu. Där. Nej, ja, det går inte att hoppa lite. Jag ska hoppa dit på en gång. Åh, vad dum jag är. Ja, varför hoppar jag inte dit på en gång igen för? Nu. Hur fan klarar jag det här så jävla bra sist för? Ja, jag ska ju bara gå. Jag ska bara gå. Gå bara. Gå bara när jag kommer upp till den där. Oh, almost. Går det bra? Alltså, jag har ju inget flyt. Men varför går jag inte? Än, varför går det inte? Nu går bara. Alltså, det går inte bara gå, det är ett stopp där. En vägg. May I try? Första.
Fuck you! Du står här och pratar om. Va? Du står här och pratar om. Hoppa! Det här spelet gör inte som man vill. Va? Det här spelet gör inte som man vill. Nej. Men hur man vill komma upp på den. Det där är ju fusk. Skit jag i! Kom ihåg den där saken som suger nu. Natten hade man... Det var den här jag klarade på. Because fuck you. Kan man lunta? Jag kollar om han har svar. Vänta. Nej, det är bättre att köra powerpan. Va? Bättre att köra powerpan. Det är bra att köra vanligt. Ja. Liv har vi. Ja. Kom igen. You can do it! Nu tar det fram och koncentrerar sig. It kind of works. Kan du? Fult. Så 3 och 5. Continue. Of course. Of course. It's my horse. You're doing it right. This is how you game. I'm gonna run out.
No! Dai! Du tänker samma som jag, eller? Nej, jag la fel. Because it fucking works, okay? Va? It works, okay? Ooh. I'm fucking mad right now. Can you tell? Oh, yeah. Can you tell? Yes, I can. Bring it on, bitches! I think it's on top. Alltså det är inte mycket att göra än att försöka klara. Ja, kan ju pröva Shadow, men för han är svag mot toppen. Wanna try full health, maybe? Yeah, I can do that. Man börjar bli lite småsyn när det inte går som man vill. Hur länge lär hans mönster? Ja, det där skulle betyda att det inte är. Det är 4-5 sekunder håller den. Thank you.
should remember this one. So hard. Fan! Det var inte direkt, eller? Va? Eller kanske finns ett svar? Nej. Så... Stay select. Let's do Shadow Man. Han är svag mot toppen. Och sen Shadow Man. Yeah. Oh no. Men den här banan är ju liksom jävlig. Ja, den är riktigt kukig. Han vill bara hoppa ner dit. Alltid lika kul att möta. Aj. På honom. Men sluta. Glid! Everything was going so well. Kan du inte bara dö? Precis. Det här ville verkligen inte som jag ville. Nej. Prova toppen på. Nej. Jo. Nej. Try it. Fucka. Could be fun. It couldn't be fun. Du man förlorar liv. Så! Så där man dödar honom. Ja, ja, jag sa ju det. Alltså varför... Ja. Varför lyssnar du inte på det här? Ja. Åh, just det, det blir mörkt. Ja. Vi ska skjuta den där saken i taket som flyger. Nej, du måste springa ifrån dig. De där exploderar. Ja. Ja, men de your feet just touch. It was like... Ja, jag skojar! No! Ja, just det. Det
shooting a mob. Han hoppade på dig. Alltså det här är ju... Så, trolla bort honom. Fokus, fokus. Hoppa. Hoppa i det här spelet. Alltså det är det här korset som är. Nej. Jo där. Nej. Så att man bara ner rakt här. Så att man bara ner. Och så dör. Så att man hit. Boom. Boom. Det är rage. Oh, it's a die, motherfucker. It won't last long. Baloo är jättesöt! Tack. Jag har inte tyckt upp. Sista är jättesöt. Okej. Jag kan också trolla bort dem. Jag tror de inte tänkte på den där buggen. Va? Ja, men skulle vi ge det då? God damn it. Ja. Det är... Checkpoint! Racki! Fan, är du liv eller vad gör du? Nej, jag försöker undvika att dö. Var det något eller? Du kommer bakom en ny där borta. Ja, men det får du göra. Nej. Oh.
Hoppa inte ner i lavan den här gången. Fast det var ju du som gjorde. Bullshit. Jag dog av en inte liten jävel. Precis när du kommer till oss. Jag vet. Jag tror att det är jättejobbigt. Ja, ja, men ge den en rå! Det här går bra. Jag är typ glad. Du är på bara. Attackera, vet du ens hur man använder toppen? I would love to see you try. Det roliga är att jag... Ja, just det! Man måste trycka neråt tror jag och attackera. Jag vet inte. Hoppa, tryck upp. Man kan göra det i luften. So fucking stupid. Effektivt. Jävligt jobbigt dock. När man passar så nära. Du hade inte mycket sånt kvar. Shuriken! Shuriken! Shadowblade! And Rushmarine, okej. Okay. Rushmarine. Your turn, I'm going to toilet. Jag ska spela det här rätt. Thank you.
Bernard Clares. Den här så hör man. Stop freak out. Ska vi se det? So, Topman with magnets. Är det Topman nu? Yep. Men vi har tagit Topman. Ja, ah, just det. Men jag har dem. Vad andra du fick förresten? Va? Vad var det mer du fick för någon? Sån här grej? Fuck you! Fuck you! Alltså jag kommer skita i den här apan alltså. Fuck han. Han får fan klara sig själv alltså. Oh.
tvåa dig. Jag har ju bara fire. Varför? Jag kan. Kolla. Va, hela vägen dit. Driver du? Han kommer inte hoppa först efter att lätt. Vad ska ni där göra? Jag vet inte. Alltså glida under då. Ja, gör det. Glida under den. Glida under den, sa han. Det blir kul, sa han. Gå på den där. Sluta gå ner. Det är inte. Men åker. Jag vill inte åker. Du vill hellre på ett sätt. Jag har inte byggt det. Alltså. Säkert har du levit. Funkar det sen lagom då? Ja. Du var alltså så nära. Ja, nu är det för sent. Du måste gå upp igen. Ja, du måste glida under den.
alltså det funkar ju den här. Det är lugnt! Ska jag använda den där eller? Nej men... ja... Du ska väl använda Magnus, ja. Behövde du verkligen använda den, är ju frågan. Ja, den är... Ja, du bara pumpar med den vanliga så länge. Så, gött.